Now we're gonna react to Shawn Mendes, if I pronounce his name right, with his song When You're Gone. Så tar du oss om Shawn Mendes? Ja, jeg tror det. Ja, det borde du. En, två, tre. Ooh, Black and White. Ooh, a short microphone. I like the tempo. The rhythm. Titta Marcus, det är dina flickvänner. Nej. Ja. Du har alltid fans som bara hela tiden vet var du bor, så de får följa efter dig varje gång du köper traktor och bara... Ja. Marcus bara... Flytta på din jävel! Sitter. Marcus, svär inte på din fan. Ja men, de blir irriterade när de bara styr vägen när jag köper skit. Men de vill bara krama dig Marcus, och kratograf. Ja men ändå. Det är problemet. Om man skulle vara känd på det. Ja. Så är det nästan omöjligt. Mm. Ja, det går. Det går, men ja, kan du vara i fred? Ja, det beror på. Om alla vet var du jobbar och bor, då blir det problem. Ja. Så att, allt står ju på internet. Mm. Så vill inte ni skaffa in bara massor av galler bara. Ja, det går med typ att om man sätter dolt och inte någon. Ja, jo, men så, det... Så det går. Jo. Men det sprids alltså vidare, vet du, adress till adress här. Så vill man inte byta adress, fast man kan inte byta adress bara sådär. Nej. Incredible voice. Så jag gillar verkligen den här musiken. Pop. Musik. Mm. Får med om våra gamla tiders musik. Mm, rök ska man alltid få i ansiktet. Fast när man tar rök och skit på Marcus ansikte, han bara... Men du gjorde det! Du ska stå där bara... Som han bara... Om han kan göra så ska du också göra som Marcus. Just du var med koldioxid, så att rökmaskin är ingen skillnad. Jag vet. Jag tror att koldioxid är starkare, helt enkelt. En rökmaskin. I alla fall, I really like the songs. Very incredible, very catchy, and his voice is incredible. So I think this, I'm going to listen to this more in my free time, so yeah. Mm. Jag tycker det är väldigt, väldigt fin röst, med väldigt på det här fina plocket i med instrumentet. Och var väldigt fina, typ. Spelningarna, typ hur han har kört. Sen, och sen musikvideon, det var väldigt häftigt att det var ja, både svartvitt och sen klädstilen och sen typ att man ser ut som att han var på en konsert. Så det var väldigt, väldigt fint. Så tummen upp.